Nu måste jag nog sikta in mig på ett femårsprojekt, det här stora projektet som jag komma till. Men alltså, kan du nämna någonting om såhär, vad är nästa sjuka grej, vad ska man göra liksom? Men fan, det är så jävla många som vill veta. Ja, men någon liten detalj måste du kunna avslöja om vad det är du tänker ge dig på liksom. Nej, men du vet känslan när man åker på en fyrstriven fyrhjuling på en is liksom så här. Jag bara sladdar så här. Så vill jag göra med en raggebil. Du har inte gjort något jobb åt någon känd person. Zlatan vill inte förlänga sin SP2. Ja. Han vill ha tak på det. Det är jävligt lätt att berätta om grejer som man gillar och som man kan. Och berätta bara, snacka bara om det som... Men jag är så jävla svävar ju på saker, sen glömmer jag av vart jag har varit. Skitsamma, gör det. Det blir skitbra. Vad fan var det jag snackade om? Hur fan kom jag in på det här? Ja, så festligt. Hej! Vad tyckte du om drickan då? Tearshine. Oskapligt. Eller vågar du säga något? Du var inte sponsrad av någonting eller? Jo, ett samarbete. Okej, okay, men du vågar säga vad du tyckte om drickan? Lite närmare. Ska vi börja med att välkomna han hit eller ska vi sväva iväg direkt och ta en halv kilo? Jag är sugen på det här samarbetet. Jag skulle vilja greja lite här. Ja, justera in den. Ja, för den där får man inte röra sen när det väl är igång. För nej, men det är du som brukar sitta med den så här. Jävla hårt grepp runt. Jag kör alltså. Hårdrocksmicken. Exakt. Vad jag skulle vilja se eller? Ja, jag förstod. Jag såg att du hade en täckt kallare. Ja, sen är det där. Man måste ha en ganska... Jag har en spegel där så jag såg åker dubbel. Välkommen då till en ny podcast. Närmare. Även gäst den här veckan. Ja. Amen. En av mina, jag har inte många idoler men du är en av dem. Och du gillar ju inte det här egentligen. Nej, för fan. Men alltså, men du gillar inte, är det kameror eller vad är det som? Han följer efter dig hela tiden. Ja, det känns som att du har en kille här och han är världens jävla rigg och han springer bakom dig liksom. Och du har vant dig lite. Ja, men det har väl gjort absolut. Men samtidigt så... Nej, men fan, vilken fråga. Nej, men... Man vill ju ha så jäkla mycket grejer och man vill ju verkligen synas och höras, men sen så vill man ju liksom i vissa lägen... Men man vill bara bygga bilar. Exakt. Ja. Så att, nej men i verkstaden då är det mitt flow och mitt... Då kan jag verkligen fokusera på det jag ska göra och då kan jag sudda bort Max här. Att då hänger han med liksom och sen bara, om du ska kapa av taket på den här bilen, då ska jag vara med. Ja, så kommer han ut och bara, jag har kapat av taket. Han bara, jag sa ju åt dig att jag skulle vara med. Ja, fast det var inte i närheten. Så jag kom på taket. Ja. Men det är ju det jag och många andra älskar med dig. Det är så här att för många som hade varit i din sits och har det du har och bla bla, de hade ju velat skryta om det. Men du vill ju inte det. Helst vill du bara vara själv. Nej, men han vill bara bygga bilar. Det är det som är så äkta. Ja, nej men det är ju så fan alltså. Jag har så jävla dålig koll på allt och alla hur de gör. Och, alltså jag är uppväxt i ett garage med massa möjligheter. Och jag utnyttjar varenda verktyg, allt jag har kommit över i mina händer har jag liksom utvecklat till stålar. Liksom. Alltså, köpt in en 740 för 10 000, byggt och krånglat, ibland blir en epatraktor och då liksom blir det liksom 30 papp upp liksom på en 740. Liksom. Och då ser man där liksom ändå sedan 16 år att vad fan, där går det att tjäna pengar. Mm. Och sen liksom, jag ser även på er kanal liksom, det här drivet att vi köper in det här, alltså... Vilka jäkla puckon, köper ni in den där Mustangen? Alltså, den känslan fick jag när ni köpte in den där. Och sen bara alltså, ni bara löser problemen. Och exakt den där sitsen var ju också. Alltså, man tog sådana jävla stora chanser liksom, att det här ska inte gå. Men samtidigt så tänker man, fan det är en människa som byggt den där bilen. Vad fan, hur svårt kan det vara? Liksom? Ja, men det är så. Så att det är ju liksom... Det är lite kul för att... Ni gör ju ändå lite, för du har också köpt mycket krockat va, när du ska göra något sånt här byggt av det. Ja, absolut. Men vi har ju precis nyligen egentligen börjat med det här med krockade bilar. Och, alltså, vi är ju rookies där. Ja, men det är rätt kul alltså. Ja, det är jätteroligt. Alltså, jag köpte nu sista krockade bilen, det var en Cadillac CTS-V, en 2016. Det är ju liksom en jätteexklusiv. De är ganska snabba va? Ja, fan det är 400 häst. Ja, 450 häst. Så det är ju en LT4 kompressormotor. Det är fan den värsta bilen jag har haft. Alltså. Shit vad det gick. Men det var också så här att fan, den var för billig. Och sen så när man
Nej, det var bara investera den och sen bara kom hem och sen bara fan en karbonhuv. Vad fan kostar en karbonhuv den här även bara så här, 85 papp så var oh shit, den var begagnad också. Så det var såna här orimliga. Man sätter sig inte in och kollar vad saker och ting kostar. Nej, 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 nej. Man köper man och sen bara så här, det här kommer jag tjäna fan 300 000 på och sen bara fan jag gick back 20 000. Men vad var planen när du köpte den? Vill du bygga någonting av den? Ja, när jag köpte in Galaxy S5 då var det liksom bottenplattan och sen ställde en gammal raggabil uppe på. Men när bilen kom hem då var det var för fin skada så att jag köpte en ny huv och ny framskärm. Fan var det, ny front och sen var det lite parkeringssensorer och sånt så att jag fick ihop den rätt så bra ändå. Så att, var det tanke att bli chargen eller vad heter nej, vet den? Nej, jag hade just ingen. Coronetten? Ja, precis. Nej, jag hade just ingen raggabilskaross just för tillfället. Så du tänkte göra typ en likadan som den där BMWn? Ja, exakt. Fast med den då? Så ni vet att han har gjort den innan? Ja, men den där koronetten. Ja, exakt. Ja. En grå koronett jag hade. Då var jag med i, vad heter det? Svenska bil. Det var ju på oss. Koronett. Det är typ en Dodge Charger, en Mopar-produkt. Okay. Alltså, en grå. Jag har sett någon bild på den där. Jag vet vilken, jag vet vilken du menar. Då skalade jag ur hela karossen på den då. Sen så köpte jag in en 2007 Dodge Charger SR-T8. Så jag skalade bort karossen på den och sen ställde jag på min gamla raggabil uppe på den. Ja. Det låter enkelt för det är inte det. Här. Nej, men då hade inte Max omkring mig som filmare heller utan då var jag liksom så här väldigt inlåst i garaget. Jag ville inte att berätta för någon vad jag gjort utan det var ju så här jag skulle bara så här, ställa ut bilen på Elmia, kolla vad jag har byggt. Och sen så här, när man gör en sån grej på Elmia, när man har lagt ner hela sin möda allting på Elmia så här kolla vad jag har byggt. Folk går förbi och bara, okej, han har satt i en ny inredning eller så här. Om man ska bygga en bil med ett sjukt jävla sinne som Max har hjälpt mig gjort, det är ju hypa. Liksom. Man är ju hypa för att folk ska vara med. Och det är det, alltså, när man får vara med liksom, på processen, precis. Den här 7-serie-grejen. Alltså just det att man har fått se allting bakom kulisserna förstärker ju att man fattar hur extremt mycket jobb det är bakom. Precis, och då tänkte jag så här, tänk om jag hade Max med mig från 10 år tillbaka när jag började bygga bilar. Liksom så här att jag har ju byggt bilar på, inte den här nivån, men jag har ju byggt sjuka byggen som jag har stått med på Vallåkra, stått med liksom så här, så folk bara gått förbi. Gått förbi liksom. De har ingen information vad jag gjort. De tror ju vissa att jag har köpt den jävla bilen. Ja. Liksom, så här att, vad fan, nej det, det är typ pappas grabb. Liksom. Det är också, man måste understryka med liksom, på utställningar också, att de det blir ju att jag står under en fabrik, tror många att jag har alla tillgångar. Men det är, liksom, det är ju min farbror som är verkstadschef och sen är det ju min farsa som har byggt upp ett importfirma. Som alltså är chefbygguppor och sådär. Och sen så har man liksom utvecklat det att bygga lite bilar på kvällar och helger. Och sen så har det bara blivit, nu är importen så jävla dyr och det, allting är så jävla... Det har vi tänkt, för vi har också kollat, man vet... Vi har kollat ända sedan vi egentligen köpte Mustangen så har man liksom kollat lite då och då, håller lite aktiv koll på olika ställen. Men alltså, dels, alltså dollarn är ju... Den är uppe i 11 nu va? Nästan. Den är helt galen. Ja. När vi köpte Mustangen som bara nu har det snart gått ett år, men det är typ 8 månader sedan. Då var dollarn nere på 8. Och det är 20% skillnad. Du betalar 20% mer för bilen bara i dollar. Exakt. Så det är... Alltså det blir stagnerat nästan. Alltså vi har en container på väg hem nu, men Nina som sitter för tullar och allting det där, hon säger så att det är, liksom, det är helt det går kört. Inte. De här gubbarna som Omen ska ha sin Cadillac Biarritz, den här dyrgripen, vi hjälper till att ta hem den, men allting är så jävla mycket dyrare nu. Ja, men sen är ju containerpriserna mycket dyrare. Och, så att det är allt är dyrare, så att det är jävligt tråkigt, för att det är precis nu när vi liksom ändå importerade första USA-bilen, precis. Tyckte det var jävligt kul, liksom, vill göra det igen, så är det så här, men det är nu det är en garanterad backaffär. Exakt. Så att, vad fan. Men det är också rätt bra med Tyskland där, att de är inte med Carfax, så att om du hade tagit hem Mustangen ifrån Tyskland hade det inte blivit en skadad bil. Nej. Så den skadade bilen som jag tog hem sist, då tog jag den ifrån Frankrike, och det var ju ingen Carfax, alltså den var ju ren Carfax på den. Ja. Är det så, alltså? Ja, men jag är ju så att jag visar ju bilder och allting när säljarna då att den har skadad bil och så. Ja, du körde Coopart i Tyskland eller Frankrike? Nej, jag köpte den på Mobile gjorde. Det kommer upp jävligt mycket trasiga bilar där. Ja, att många brukar vara så fruktansvärt överprisade, tycker jag. Ja, faktiskt. Nu är det kört med Mobile också, tycker jag, att jag sitter och kollar som fan. Vi har också kollat just på Mobile där och
söker på bara krockade bilar liksom. Mm. Så de har ju flit för bara krockade. Ja, det är jävligt fint. Ja, damage. Ja. Damage only liksom. Exakt. Ja. Där hänger ni. Den hänger. Och sen så brukar jag söka typ så här. Billigast filtret. Över 500 häst. Ja, precis. Ja, visst gör det. Jag såg alltid typ så här, ja, men 450 hästar uppåt. Och sen damaged only. Och då kommer de här sportbilarna och där. Så sitter man där och scrollar. Och sen så kommer man förbi. Ja, men fan, det här var helt okej pris. Och sen så kollar man lite bilder så bara. Hittar man någonting som bara, ja det där är varför det var så dyrt. Alltså, du vet. Exakt. Och vissa är så här, då kan det vara en bild så här, första bilden är så här, ja men du ser den schysst ut. Sen så bara vänder man den och då är den liksom, den har typ exploderat på andra sidan. Talkvaddar, alltså. Exakt. Jag fattas en hel sida på bilen, alltså, det är helt sjukt. Det är sjukt när det finns en autobahn, det går jävligt illa för vissa bilar. Ja, de blir påkörda bakifrån ofta va? Flyger man av så är det ju bara super av allt. Alltså. Vi är såna brutala skador. Men nu, ska vi ta det lite från början? För nu... Det är bra snack, men vill jag liksom, folk vill säkert veta lite. Ja. Du är från Säter. Från Säter från början, exakt. Och hur började allt? Liksom? Ja, vad fan började det? Nej, men jag var den här jävla clownen i klassrummet som alltså, läraren hade jätteproblem med. Alltså, jag förstörde mest för alla. Jag kastade suddgummi på alla. Och, ja, men jag var den där apan. Liksom. Så att jag fick ju gå i specialrum och alltså, fan, sitta där och... Ja, jag vet precis. Och sen så kom jag till gymnasiet där och trodde jag kunde likadant. Men jag hittade på ett biljardbord där istället och tyckte det var mer intressant. Och sen så, farsan höll på med så här, gruvbilar. Alltså nere i gruvan satt på saftblandare och alltså, hade en sån här säkerhetsutrustning med brandsläckare och extra ljus och sånt. Mm. Så då var det mycket att hoppa på där och greja med de bilarna. Och sen var det med att, vad fan... Det var ju mycket roligt att vara i verkstaden och hjälpa farsan och dem och än att stå och gå i skolan. Så då var det väl att så här, när vi gått i gymnasiet där, då kände jag att ja, vad fan, det kan jag hoppa av. För då hade jag lackat min första epatraktor och då var jag med och tävlade Sveriges snyggaste epatraktor och sen hade jag vunnit på Elmia. Första lackningen? Ja, exakt. Vad var det då? Det var en skeva, en Silverado som är helt jävla... crazy målad alltså med massa övergångar och flammor på huven och alltså det var alltså i det var tog tag i den här laxbrutan och så det bara satt direkt liksom. Nej men ända sen farsan var liten också så har jag, jag har haft tillgång till målpicka så att från skateboard till moppe vespan alltså allting så var ju liksom stereo i vespan, det var ju liksom nya färger varje dag så att jag hade ju det i mig redan när jag körde epa och moppe liksom. Så att jag hade sprängt så här cykeln 4 gånger och ja men det var ju kul att lära sig måla så att när jag väl fick en bil, en riktig bil att måla då var det en skeva pickup, det var ju farsan var ju amerikansk torsk så att det och gick du in för det. En skeva vi skulle ha. Så då fick jag verkligen lite spons och lite färgburkar och lite skvättare från andra lackerare och sen så gick jag all in och sen så var det väl så här prova och våtslipa och polera och ja men gör olika steg och så här fan det här går ju hur bra som helst. Och sen om man lägger ner 8 timmar till på alla saker, då blir det ju väldigt bra. Så att det finns ju, ja, och det, även då var det liksom april. Om det var ett år man kunde hålla på med sin bil så var det ju fortfarande april som var målet. Liksom. Det var ju på Elmia han skulle stå. Har du många bilar är det nu? Som är R6-an. Ja, det låter som R6-an, ja. Det är rakbössa på den nu. Så jävla bra. Och den står på andra sidan lokalen. Ja, den står 2 lokaler bort. Det är bra. Ja. Ah, shit. Alltså, ja, men fortsätt. Så det var ju min första bil jag kom ut med på Elmia. Liksom, som var en kul grej. Liksom, att fan få ett första pris på någonting. Då var det så här att man var första gången man stod på en scen liksom, var så här nöjd. Så här, shit, vad kul med ett pris. Mm. Idag när man går på ett pris, då var det liksom, som svensk. Ja, oh, tack. Så här, och sen, man blir skäms. För du fick nu på Elmia. Fick du väl ganska många priser? Ja, men precis. Mm. Fick väl en hel del. Exakt. Nej, fan. Så, nej, men då var det, fan, shit. Det är så jävla svårt att ta emot, vad heter det? Komplimanger. Komplimanger, ja exakt. Fan. Du borde ju få, jag tänker mig att du får en del. Nej men fan. För att, alltså, för alla fall bilarna. Ja men du, exakt. Eller du kanske också får många, men bilarna framförallt. Jo fan, absolut. Men att du gör sån jävla jobb liksom. Ja exakt, man lägger ner helt stört mycket jobb. Och sen så när man har liksom jävligt bra folk omkring sig så blir det ju sjukt bra, absolut. Men nej, och sen har man en 50-talist som farsa liksom, så att rätt är rätt, fel är fel och sen har man gått på det liksom, att man har gått och sneglat på vad han tycker om hela tiden och sen så har det blivit att det har satt sig på
liksom, alltså mitt, vad fan, hur ska man säga, sitt psyke själv. Så fan, ja. Mm. Att man blir aldrig nöjd själv. Om inte farsan är nöjd, då är inte jag nöjd liksom. Ja. Nej. Han har varit hård på det, va? Ja, fan, absolut. Jo, men det är ju så att man... Han kommit liksom och sagt att det där ser för jävligt ut. Och så har du fått göra om det. Ja, men, jo, men det är hela min uppväxt. Liksom. Ja, det är så. Han kan ju vara onöjd än idag liksom. Så att man ja, är... men det är inte det lite så här lackerar människor. Jo, men jag tror folk som, jag har aldrig sett en nöjd lackerare. Nej. Alla är nog inte alla, så. Alltså, skulle du sätta en lackerare på, så, och kolla på en annan lackerares jobb, du vet, då skulle han analysera, överanalysera och så skulle han hitta något. Ja, för det är alltid sådär. Om det inte är lackeraren som har gjort allt, för vi har lämnat mycket på lack liksom. Och då har vi ofta gjort förarbetet. Och så, nej, det har varit ingen bra förarbete. Det var skit liksom. det är alltid såhär, nej, ni började göra det här och det här. Jag kan lägga på färg, men det kommer bli skit liksom. Ja, det är varje gång man lämnar på lack till en lackerare. Så bara, men jag kan inte lacka, det kommer se för jävligt ut. Ja. Det blir alltid så. Det finns aldrig någon som är nöjd. Om man inte lämnar allt. Så bara, ta hela bilen, gör allting du. Liksom. Men då blir det också svindyrt. Precis. Ja. Aj, shit. Men, alltså, men är det värt att lacka en bil nu för tiden? Alltså, så här, när det finns folieringar och grejer. Ja. Det är ja, inte bara, alltså, man åker ju inte att lacka den nya R6an. Liksom. Nej. Visst, men alltså, äldre bilar är fortfarande värt att lacka. Och, alltså, om du har krockat så är det fortfarande värt att lacka. Liksom. Ja, jo, det är sant. Så det är mest kompletterande lack. Alltså hellackar, det gör man ju sällan. Om du inte, lackar inte om du, bilen. Nej, liksom. Det är om du bygger om en bil. Ja. Alltså som ni håller på med. Då kan man ju hellacka. Precis. När allting ändå är isär. Men det är måla som är din grej från början alltså. Ja, fan. Alltså, det har alltid varit i mig. Och sen preppar jag bilarna liksom hemma i garaget. Sen så hyrde jag in mig på en lackbox i Borlänge. Och sen så kom den gubben och sa det en dag att fan, nu måste jag sälja. Så då kom vi överens om att jag skulle köpa boxen av honom. Och då var jag där och plockade ner boxen i molekyler på det stället. Och så hade vi fått en, vi har en rätt så stor lokal där i Säter. Så att vi har fått en hyresgäst som hade sagt upp sig precis. Så då hade jag ett utrymme att stoppa in en lackbox. Är det den som står där? Ja, så då jag del för del och plockade upp en egen lökbox. Så att, och det var väl också så här, jag har aldrig tänkt att stått i ett produktion och jobba med lackbox. Fan, jag är ju fan full i damp. Nej, men du vill bara göra din grej ja, sen när du känner för precis, det. Ja, men det så fattar jag också. Och sen när man säger, man kan inte säga nej till vissa så här, fan. Som Risvall med båt. Jag vill komma in på den, alltså. Ja. Fy fan! Men först, jag tänkte bara på det här med Järruds liksom. Och alltså företaget liksom lite. Hur fan, hur började, du sa att du började med import. Ja, exakt. Ni började inte att liksom bygga bilar. Utan ja, det var nog också, alltså på kvällar och helger. Farsan har också byggt och krånglat med massa ombyggda bilar. Men alltså den stora inkomsten var ju import. Alltså åka till USA och köpa de här skeva värnarna med high top och med border kitten och sen så skeva pickupper. Och sen så stod vi i verkstaden och byggde om elen på dem då så att som alltså från röd blinkers till gul blinkers och allt det där liksom. Det var ju en stor lärorik resa då i början och lära vad motstånd gör och alltså när det blinkar fort, vad fan gör man då? Alltså du vet sådär. Så nej, men det var det är ju en sjukt lärorik resa med importen och lära sig den biten. Ja. Men exakt. Järnöds då var det ju import. Och sen hade jag fallerat på gamla klassiska bilar. Mer import på de här gamla jänkebilarna. Så att det vart väl typ 100 bilar per år vi körde ett längre tag. Mm. Och så att då stod vi i verkstaden och matade bara. De här gamla bilarna, då var det mycket... 100 bilar per år. Det bromsar, mycket rostlag, alltså mycket sån här... Ja. Det är två i veckan typ. Ja, men det är, alltså det är vissa var det ju bara att köra in liksom och ta de tvåorna och sen åka hem och fixa. Och så liksom, det gick ju så fort på vissa. Och sen vissa var ju så här, huvudbromscylindrar, allting måste bytas. Och så då var det liksom, då lärde man sig den läxan att så här, om det kom in en gammal bil, stå och hona av de jävla bromscylindrarna, det är bättre att köpa nya direkt. Att kunden står och väntar och vill ha den och då liksom, jag kan inte se en garanti efter att jag stått och honat den jävla bromscylindern. Det är ju något fel på den där jäveln. Kört in nya grejer och sen ut med biten igen. Alltså då är det så här, man stod och honade och man tänkte så, det här kommer bli skitdyrt för kunden. Men man räknar aldrig sin egen tid utan så här, nej, fan nu har på 8 timmar på den här bromscylindern och sen bara så här, det är som man är ju dumsnål hela tiden för man räknar hela tiden mot sig själv liksom så här, fan undrar vad jag skulle betala för det här bromsbytet liksom och sen bara fan nu har jag fan 8 timmar på det här. Vem fan ska pröjsa där? Det funkar inte ändå. Nej, men exakt så att man skjuter sig själv i foten när man är för lite för snäll. Mm, jag fattar. Sen började du bygga bara epe där i farsans lokaler då. Ja, men exakt. Så då var det liksom börja med epe, moppe grejer sa du ju förresten. Exakt, men vilka var det första grejen som liksom vart uppmärksammat då?
Det var nog när jag sålde den här skeva pickuppen. Då hade jag byggt ett par 740 och lite Merca. Och sen var jag väl en av de första med den 210-modellen. När jag var i Mercan med de här två runda. Det var ju för fan, jag är ju fan över 30, så att det var ju länge sedan då. Men då var ju den Mercan rätt så fräsch ändå liksom. Och den kapade jag av taket på och gjorde dem så här epatrakter och fick ruskigt bra betalt. Vad var du taksänkte den? Nej, alltså jag kapade av, man lät av taket. Körde du kapad, alltså en så här kapad med flak eller? Ja, precis. Ja. Tog ju bakrutan, kapade vid listen där och sen rakt över taket för att bygga ett flak sen. Ja, så flyttade man ihop det liksom så här. Nej, det gjorde jag inte. Efter besiktning då svetsade jag på taket, såg ut som en bil igen. Det där har du berättat om. Du har berättat om mer grejer att du typ så här... Det var någonting med att typ dörrgångarna hade du bara lagt igen så att du kunde typ ta bort spacklet och så var liksom, gick du att öppna den bakom, exakt. Eller hur var det där? Du vet, om man inte slipar på spacklet, slipar på bilen, då är det ju spackel så lätt att bryta bort. Ja. Och det ska ju vara helt svetsat då förut då på traktorn. Då spacklar man ju liksom på den blanka lacken. Ja. Så på bilprovningen så var det ju jättesvetsat, tyckte de ju. Och sen efter besiktning och bara så öppnar man ju bara så att det spacklet var bara bryta bort. Liksom. Mm. Så det dörr där igen. Svetsar man dit taket och sen gjorde man en sån här riktig lucka liksom, så att baksätet allting var ju kvar. Men man gjorde en plåtlucka så man kunde fälla upp i taket. Och, ja. Ja, men det, vi hade skitkul. Alltså det var den bästa tiden i hela mitt liv. Men det var ju lite kul då, för då var ju alltså EPA-reglerna, det var ju kul för att man kunde verkligen, du vet, tolka om det lite, fuska lite här och där. Man lärde sig mycket med det. Svetsa, kapa och sen utväxlingar. Alltså det var jävligt bra. Ja, nu är det ju bara, nu kan du ta vilken bil som helst, sätta ett jävla hundgaller bakom sätena och åka iväg och ge sig ur mapparen, sen är det klar liksom. Precis. Men det är lite tråkigt. Jävligt kul. Ja, fan. Men jag är på med de här växellådorna. Dubbla lådorna. Alltså, det var ju samma lådor till varje bil. De hur fan funkar det här ens? Vad då dubbla lådor? Men i en växellåda har du flera växlar. Ja. Och då, när du snurrar här, då snurrar det ju jättefort på andra sidan. Ja. Och det ligger olika växlar liksom. Ja. Så man oftast så hade man ju typ en M40-låda. Stoppar ettan i den. Då när det rullar så här fort på ena sidan, då rullar det jättesakta. Ja. För att det sitter en ettans växel i växellådan. Och den satt man upp på kardanen på sin befintliga bil. Då snurrar det ju fort som fan här, men jättesakta på bakaxeln. Känns som att den gjorde, vem det fan kom egentligen på? Bara det måste finnas ett lättare sätt. Ja, ja, men det är så gammalt. Ja, så att det är de här reglerna. Men alltså, det den egentligen gör är bara att ändra utväxlingen. Ja, så att det är ännu grövre etta liksom. Ja, så att du får, den går jävligt långsamt. Och sen när du har, om du då spärrar den på ettan, tvåan, så gör den bara 30 på tvåan. Den varvar som ett as. Ja, precis. Ja. Men sen var ju också grejen att den skulle ju bara göra, vad var det, typ den fick bara göra 10 på första växeln. Ja, det är jättekonstigt. Det var det som var det struliga. Vad fan, det viktiga är väl att den gör 30? Ja. Och hur är det här med A-traktor och EPA? Det är inte samma sak. Nej. Eller hur fan är det där? De där gamla EPA-na, de är så länge. Tråkigt för alla som gav pengar för dem där. För de är ju värda grus idag. Ja. Shit. De var ju duetter och skit. Ja, men det, förut var det så här, oh, han har en äkta EPA liksom. Han får åka i typ 50 eller vad fan det är. Men de fick bara köra 30, men de fick gå i 50. Ja, just, de fick gå fortare, men du fick fortfarande bara köra 30. Det var innan de kom med dubbla lådor. Då var enda kravet att du skulle spärra för två växlar. Och inte ha någon fjärdring bak, tror jag. Nej, exakt. Jag skickar helt. Jan Emanuel har någon sån där. Ja, han har näkting. Han har näkting. Det är en riktig gammal. Anledningen till varför man ville ha en sån, eller man ville ha papperna till en äkta EPA, det var ju för att du kunde köra i 30. Och inte varva järn. Precis, och plus att du kunde också åka fortare än 30. Ja, exakt. Lagligt. Ja. Alltså bilen var fortfarande laglig. En fartböter liksom. Ja. Istället för olovlig. Åh, herregud. Nej, men efter jag byggt upp en buffert på lite stålar, då köpte jag min drömbil som var då. Det var ju en 70 Mustang. Mm, ja just den det. Den vita med en massa tribaler på sidan. Ja, det är inte driftingbilen? Jo, den är folerad idag. Ja, okej. Okay. Jag har haft ett samarbete med CTEK som den är folerad smatt svart med CTEK-dekaler idag. Ja. Så den står fortfarande undangömd. Men den vet ju typ ingen om. Alltså jag vet nej, jag har ingen aning. Jag har ju varit förbi oss det mycket. Så att vi körde ner med en nybyggd till Mantorp och sladdade och hade skitkul. Det som var ju att så här, när vi kom in i Mantorp, de bara, fan utställningen dit. Att, ja, fast vi ska ju dit, vi ska ju köra med den här bilen. Ja. Va? Ska ni köra med den här jävla bilen? Så här, ja, så här, vi åkte ut där på banan och drog några varv. Så det var ju skitkul. Vi hade en spole i en Ford 8-tums axel och så byggde den helt för drifting. Men det som inte hade uppkommit var väl just de här autofab-framvagnarna som finns idag. Liksom styrvinkelkit. Ja, precis. Så att när vi åkte på sladd, då var det liksom att vi fick rycka tillbaka. Så den var ju liksom
livsfarlig egentligen. Men det var ju så jävla kul. Ja. Men då kände jag väl just med att framvagnen inte var som det var. Då åkte vi ut på utställningen. Sen vann vi första pris på utställningen istället. Men då hade vi gjort några varv i alla fall på driftingbanan. Ja, och då har du ändå inte gått in för att den här ska vara riktigt så snygg. Alltså, nej, utan nej, den, bara, den är fin, men exakt. Går och vinner ändå. Precis. Ja. Så den men vad är planen? Den har, jag vet, den har ju stått där länge. Eller? Jo, men jag åkte runt och tog... På Helmia var jag ju klar då. Då vann jag pris med den. Och sen så... vart det lite mantor på lite så här små utställningar runt omkring. Vilken snackar den här Elmia? Nej, det här är en gammal. Nej, jag vill snacka långt bak i tiden. Ja, men det är 70 med stan. Var vi födda då? 2009 tror jag var. Han är inte såg han i vad fan är det 33? 4? 32 kanske. Vad fan är det 2 år sedan jag var på din 30-årsfest? Det kan det inte vara. Jo. Är det så? När har du din 30-årsfest, Marcus? Vilken jävla fest då. Vad är nästa vecka? Helvete. Det kommer snart, va? Det är lite roligt för att fy fan, ja, vi snackar om det i varje avsnitt tror jag. Vadå? Att du börjar bli gammal. Ja, för men han är ju äldre. Ja, jag vet. Men nu pratar vi om den här festen där jag gick hett till där. Ay, shit, vad roligt det var. Ska vi slåss med din polare där? Ja, jävlar, Johan P. Du sprang ju in i någonting, eller hur? Nej, han sprang in i någonting. Ja, det var så. Han, det står ju bara bilar där som är helt sjuka. Så gick han in i en kofångare så lossnade den typ. Uh-huh. På den där jävla... Bubblan. Med det är sånt det blir bifon på de här festerna. Och jag bara, oj, det där blir dyrt, sa jag. Ja. Och då vart han galen. Han sned direkt. Ja, direkt alltså. Men han är lite hockeykille också. Ja, sen ville han ute upp där. Ja, på vissa fester då är det så här att men då är någon tagit någon annans brud och sånt där. Men där är det så här, nudda stötfångaren på bilen liksom. Ja, det var kul. Jag kom ut, nu ska vi slåss. Alltså. Det finns några filmer när jag springer runt utan tröja där inne och grejer. Ja, det var bra, det var kul. Det var nog om det. Det var en jävligt bra fest. 2 år sedan. Då, men i alla fall, det var den där 70. Vad sa du? Ska du, den står bara nu eller? Ja, men exakt. Men det var ju typ första bygget som var... Bil. Ja, precis. Ja, exakt. Så då var det en kompressormatad Mustang-motor från 2004. Så att det är 4,6 liters med kompressor då. Och sen är det ju T56 växellåda bakom den. Och sen är det ju hydraulisk koppling och det är ju riktig krycka och allting. Så den är ju bur och riktig, det är ju byggt som en driftbil. Så att den är väl tanken att så här, den dagen man känner sig att man har tiden att sätta sig på. Åka runt och drifta lite. Det var en sån bil. Den är byggd för att ifall att jag skulle vilja köra drifting så har jag en exakt. Sån. Precis. Jag har liksom checkat den. Den får stå där. Max är på mig lite då och säger vad, du, när ska vi ut och sladda lite? Ja, snart ska vi ut och sladda. Jag tror det hade varit bra för er att du är runt på något evenemang och kör lite sladda liksom. Jo, men fan. Alltså, men det är ju det att fan, alltså, det kostar så jävla mycket. Och tid också. Tid och pengar. Men det är så här, det är mer än vad drifting, tror. Alltså. Nej, de här driftingförarna, de viger ju sina liv och sådär. De är så här, de går ju och käkar knäckebröd och vatten den här månaden bara för att de ska kunna gå på det här eventet och sladda lite däck. Liksom. Precis. Så det enda... Men den funkar? Ja, fan. Alltså, jo, nej, men... Det är bara att köra den? Ja, absolut. Så att det, men du C-Tech var sponsor på den? Ja, exakt. Den har inte de huvudkontor där? Jo, den är dig, typ, eller? Närheten, exakt. Ja. Så att den bilen var ner till Tyskland, till Essen. Så jag hade 3 bilar på Essen. Jag hade min röda när Liberty Walk kittade med stangen. Ja. Och sen, det är en sån ni håller på med, va? Ja, exakt. En sån Mustang. Har du byggt Liberty Walk på en sån? Ja. Ja, du ska se. Den är... Okej. Okay. Ja, den har varit jättebra. Vi kollade ju på sådana kit lite. Ja, exakt. Ser den ut så idag, eller? Ja, den är... Ja, exakt. Men du var foleran svart. Ja. Den var coolare innan. Ja, och sen så hade jag min Galaxy 63. Oh, just det, den jävla. Den var så jävla bra. Det var Viperhjul, 6-bultade hjul med Audi RS-bromsar. Och på en gammal raggarbil. Stangmotor och sen var det 4-punktbälte. Jag gick så in i helvete. Det var riktigt bra. Och den bilen. Och sen hade jag driftbilen på SN då. Och sen det var de 3. Ja, och sen hade vi firmans Amerika lastbil. Och sen hade farsan en Pickis. Så det var ju rätt kul ekipage. Alltså stora monter som vi erbjöd CETIC att vi kan ta ner till SN. Och det var också en stor jävla... Ja, det var en stor resa liksom. Som mäktigt. Vart det vi uppmärksammat där på plats? Ja, så in i helvete. Det var riktigt stora bilbyggare där, va? Det problemet med Tyskland var att de behövde tyffintyg på allting. Alltså, Liberty Walk Kit skulle vara tyffat. Allting, allt skulle vara... för att vara på vägarna? Ja, precis. Alltså, allting, fälgar, däck, allting. Man fick inte tuta i trafik om det inte var besiktad. Eller... Men var den ens i trafik? Ni men den var väl svensk? Ja, men, svensk regel? Ja, men om jag skulle sälja den där. Aha. Eller om jag skulle bygga någonting, då skulle jag liksom... Allt jag skulle bygga till de kunderna, det var ju... Det var lite mäckigt med tyskarna. Ja, jag fattar. Jag fattar.
Men jag har inte sett den eller? Vilken då? Den där jävla Mustangen. Nej. Okay. Alltså jag har inte den sett den. Den är grisfet. Ja, den är riktigt bra. Men så Cadillacen och det där, det är efter Mustangen. Var inte ja, det? Exakt. Ja. Jo, för fan. Det har varit efter Mustangen. Vi kan klippa in och bilder på ja, hans men bilbyggen. Mustangen, den, ja. Den importerade du? Ja, exakt. Den köpte jag från Tyskland då. Ja, just det. Okay. Mm. Så den hade hoppat på typ en sugga då, så att styrväxeln var trasig. Det såg jag inte på bilderna. Så att den här subframen under, liksom, mm. den bultade subframe-grejen, den var sned. Och då bilen var så jävla ny då. Alltså det var ju, bilen kom 2015. Mm. Det var ju typ slutet 2015. Jag skulle visa den 2016 på Elmia. Mm. Och det var ju liksom skitsvårt för att ta grejer. För att den var ju så pass ny. Mm. Men ni är ju det nu. Ja, och det är svårt. Ja, det är jävligt svårt. Så det var ju mycket på eBay att kolla och ta hem grejer därifrån. Så det var ju, ja, det hade varit jättedyrt för att ta hem grejer till den där jävla bilen. Men jag gjorde den med så pass bra prägel. Så att det var ju ett jävla coolt koncept. Så att... Fan, jag måste visa bild på den, alltså helvete. Ja, men ta din tid, alltså du vet, vi kan sitta tyst, vi klipper bara. Det är lugnt. Den är svincool. Men sen kan vi ju ta några bilder på de här byggena och liksom klippa in. Åh, oh, jävligt. Så den gör jävligt klint stuk. Jävligt klint. Den är liksom, det är liksom inte too much. Nej, men jag göt ju egna sidoskop på rutorna och sen göt jag asfett. Egna sidokjolar, ny grill. Mycket så här speciallösningar som inte... Och det där, det byggde du 2015. Ja, exakt. Helt sjukt. Men det var väl inte alltså, bara röd? Och han som byggde våran R8, han byggde alltså den R8 2019. Han byggde den som om det var liksom 2015. Ja. Det där är så jävla mycket snyggare. Alltså så här cleant, verkligen. Men det är liksom så, när man kommer som liten svensk i liksom så här på Elmia, du måste ju liksom ha med sig tuben eller någonting så att det ska slå. Alltså det är så jävla viktigt. Mm. För Olsen hade inte varit någonting om inte Max hade varit omkring mig. Liksom. Nej, precis. Det är ju verkligen så. Så att jag har ju som sagt många, det måste ju ändå vara typ det mest uppmärksammade ni har gjort. Det måste vara liksom, det måste ju vara det. Ja, absolut. Vad för något? BMW:na eller BMW Oldsmobilen. Ja. Och det är ju bara för att de alltså så här koronetterna hade också blivit uppmärksammade om du hade haft kameror eller något. Oh, jävlar. Fett alltså. Är den blåa? Ja. Men liksom alltså det är ju det att just det där med att ni kan dokumentera så mycket behind the scenes och jag kan bara tänka mig att det som är dokumenterat är fortfarande bara 10% av allt som liksom är jo men och sen det är så här, när man går kväll kvällsläser alla annonser och alltså, du vet, alla delar man ska ha tag i, de gör man ju liksom när man ska sova egentligen. Alltså, det blir ju på nätterna. Liksom. Så ja. Det är inte skitmycket sömn en sån här dampig människa har. Alltså, all fokusering, det är ju liksom... Men hur, alltså, det är ju såklart omöjligt att veta, men har du någon uppskattning på timmar? På den bilen? Ja. Nej, alltså 2000 där omkring, men det är så jävla svårt räknat för att... Ja. Det är mycket data. Vi har försökt lära oss skadda. Och alltså det är ju fan, det är så sjukt mycket ombyggnationer och överallt. Och, så att det är ju liksom 3 år av mitt liv har jag lagt i den bilen. Ja. Men, det är alltså en Oldsmobile gammal från 59. Och det är skalet från den. Och så är det bottenplatta och maskin och grejer från... 7-serie, 730 diesel limousin 2017. Mm. Fyrstriven diesel då. Så det ser ju ut som en gammal, jättegammal bil. Men allt enkelt sagt så är det skalet så på den. Exakt. Väldigt enkelt sagt. Precis. Så att, vi sitter och den har soft close. Och, Och allt det här, det går ju liksom, alla videos finns ju att kolla på också. Om det är någon som inte har sett det här redan så är det liksom, det är sjukt intressant. Ja, och det är jävla massa jävla... Ja, riktigt jävla kul. Mycket så här detaljer och grejer som man, alltså mycket grejer som man inte tänker på är ett problem när man tänker sig att lyfta på en kaross där. Alltså det är så mycket grejer liksom. Shit, när vi satt oss i baksätet liksom första gången Max bara, hans huvud sticker ovanför karossen bara fan helvete. För då vill jag gärna bygga ner karossen så att bilen ska se så låg ut som möjligt. Uh-huh. Så att bilen blir lång fjädringsvägen då liksom så att jag slipper kapa fjädrar och krångla liksom. Uh-huh. Så att han ska se låg och frän ut med full fjädringsväg. Problemet då var det att huvudet, vi sitter liksom ovanför bilen. Mm. Så då var det liksom att kapa ner nya bottenplattan där också. Att ta bort tanken och försöka sätta ner sitsen så vi sitter så lågt som möjligt. Ja, ja för hur jag krossar är inget alternativ. Precis. Nej, så är det. Alltså stanset först och sen tar vi problemen. Precis. Och så att bara för att huvudet stack upp
en decimeter så var det liksom ytterligare man sänkte jättemånga, istället för jättemånga timmar. Under höjt baksäte med AC, massage, värme, allt liksom. Det är så jävligt som en stor jävla datenhet hela baksätet liksom. Ja. Med en egen surfplatta så kan du alltså mörklägga allt med den jävla. Mm. Så att det gör... Den åker ni ut och super med ibland. Ja, fan ja. Det är så coolt. Ja, fan. Ja, för fan, för det här listat vi får dig där. Ja, ju från ingenstans. Shit. Just det lär vi prata om också. Det är också så jävla coolt liksom att så här, det är inte heller... Den står inte bara där och ser men inte röra, men utan den åker runt. Och... Den bilen var ju verkligen byggd för att vi skulle verkligen använda. Jag skulle kunna, som nu i sommar, åkte den till just och hade semester i den bilen. Ja. Att vi, så här, vi körde om bilar i 140, det var, gjorde liksom ingenting. Och lastbilschaufförer var inte vansinniga. Bara, vad har du gjort med den raggarbilen? Den går så jävla bra, det gick så bra. Vad fan, ja, fan har gjort? En chip. Som svensk, så, ja, nej, vad fan har jag gjort någonting då? Ja, precis, nej, men det är ju inte så mycket. Exakt. Folk som inte fattar och så bara kollar de in, bara, det är ju en BMW. Ja, men det är helt sjukt. Och sen, ändå nice, alltså, om, när man åker lite längre säkert har den här alltså, 730 dieselmotorn. Precis. Den, måste, den går ändå helt okej. Vad drar den? 08 ungefär. Ja. 08. Och det är liksom, du måste väga bli den här bilen. Alltså. Ja. Alltså, måste väga... Fruktansvärt. Är den tung? Ja, samma. Vi åker runt med 16 middar och 4 stycken. Typ C-regg på den här. Ja. Nej, men den är fan 2,5 tror jag väger. Men den är, det märks inte att det liksom är... Det känns som en BMW. Den går asgött. Absolut. Ja, nej, fan. Ja, men jag vill så jävla gärna åka. Ja, jag vill också. Jag vill bara känna det där. Tanken var att vi skulle åka den hit, men sen så sa vi så att fan, det är så jävla skönt att åka till ett event. Och inte vara tvingade att ta med grejen. Ja. Och bara vara nobody. Liksom bara smälta in bland alla andra. Ja. Så att vi parkerar den hemma idag faktiskt. Det är skönt ibland. Ja, och bara typ njuta av någonting man är på. Och inte liksom behöva bara... Ja. Precis. För som sagt, den är ju ganska uppmärksam. Så när den står någonstans, då drar den uppmärksamhet. Ja, det skriver folk hela tiden. Jag står vid din bil, vart är du? Du måste komma hit och förklara. Jag bara, fan. Åh, jag kommer snart. Och du måste ha dragit igen. Alltså, det måste jag ha fått förklara så många gånger. Alltså. Han bara står och håller upp en skylt. Så här, kolla på YouTube bara. Hur många gånger har du dragit den här storyn om huvudet som sticker upp? Ja, men shit. Alltså, du vet. Ja, idag skulle jag vara tävla i Vallåker om Sveriges bygge med den bilen. Så här, du vet, till och med det är ju nu ja. Det är ju så här, alltså, det är en jättestor heder att få och sen bara så här, men jag är så jävla less på att förklara vad jag har gjort för någonting. Alltså, jag kan inte få göra någonting annat. Ja, men fan, sätt en skylt framför bilen för att läsa. Så här, jag orkar inte prata om det längre. Här är den. Nej, men det är jättekul fan. Nej, men shit. Det är, just det. Eller Vallåker är skitlångt också. Så att det var, allt handlar om stålar också. Så att. Men det har varit stort längre det jävla Vallåker. Ja. Men det är stor, nej, inte jag heller. Det är en stor Volvo-träff. Man lever väldigt Volvo-torsk. För att det är mycket sånt. Det är en jättestor EPA-träff för Vallåker också. Det är typ största. Men jag har hört talas om det där sedan jag var liten. Det måste ha varit hur länge som helst. Det är skitstort. Det är gammalt. Jag har aldrig varit där heller. Men såg ni den här båten jag åkte i? Ja. Som gick utav helvete. Ja. Den är ju grisstor. Vad är den? 12 meter lång. En 39. Ja, 39 fot blir det va? Är det så? Ja. Är det därför han heter det? Han har ju lackat den. Och jag, den filmen inte jag släppte. Men jag kommer ihåg, jag stod och tittade på den liksom, överallt. Så här. Och den är så jävla stor. Och det är så mycket. Liksom, jag fattar inte, hur fan målar man en sån där? Alltså, hur fan får man alltid gå ihop alla jävla lager? Och... Ja, men det, alltså det där är ju rätt så fascinerande och för mig själv. Alltså det är ju, jag ser mig så jävla långt framför mig hur saker och ting kommer att bli. Och det är lika när man ska hämta grejer, när man håller på att bygga bilar också. Jag tar ju med mig de verktyg jag vet som sitter bakom det där insuget. Alltså att, och det är lika när man håller på med lackering också. Jag vet ju att när den där randen blåar, då vet jag att den där färgen kommer där. Så att det där är nog bara som sitter i mig. Att fan, det går att krångla till den här lite till. Att, men om du ligger så långt före då, menar du att det blir aldrig något trubbel då? Eftersom du vet ju koll på allt. Nej. Det kör aldrig upp sig liksom. Jo, det kör upp sig sin helvete igen. Men då kan jag inte sova den natten. Nej, jag fattar. Ja, det är väl så. Men alltså, vet du typ hur många lager den är lackad i? Nej, men fan, alltså, det är också... Jag har tagit hjälp av Max som tusan där och gjort en design med tack vare kunden. Alltså, så här, vi tänker oss så här, hur tycker du? Alltså, när jag har Max som kan så jävla mycket med datorn, då kan jag sitta och försöka berätta för Max hur han ska rita upp det här till kunden. Mm. Och det är lika när vi bygger bilar åt kunder idag, att vi har ju oftast en mall vi går ifrån. Så här har vi tänkt oss, vad tycker du? Och det är lika när vi målar också, att då har vi på svart på vitt, så här har vi tänkt oss måla den här båten. Jag ska visa. Den är så jävla... Alltså den är ju typ... Den går från nardogrå
Typ, va? Ja. Är det inte något sånt? Det är Audi snart och grå är det. Ja, det är det. Ja. Och sen har vi... Så går den liksom över till... Ja, den är så jävla fet så det finns inte. Det är min andra snarare båt. Jag målar till sån där. Ja, men du har målat den andra han hade, orange. Ja, orange också. Åh, fan, just en, det. Alltså en båt, får du in den lackbåset? Nej, jag står ju ute i hallen. Det är det som är det jävliga. Ja. Alltså man vattnar och krånglar som fan. Ja, vad är det? Fan, vattna golvet. Det binder ju liksom damm. Jaha. Det är den första. Det är den första båten jag målar här. Ja, men det där är ingen Leif Ivan-båt. Jo, det här är det. Det är det. Ja. Så shit. Men den var folerad Think Pink när han kom. Och då köpte jag Isvall-båten. Think Pink? Think Pink. Ah, det där. Han hade ett företag, ja, eller ja. Leif. Ah. Oj, vad ni flinar. Ja, det är en kul historia. Ja. Jag har ingen aning, jag känner dem inte på det här viset. Leif Ivan frågade om vi kunde måla båten och jag tackade nej på grund av att jag haft med han och gjort förut. Och då sålde han båten till Risvall och då var han folerad Think Pink. Över din lack? Nej, på gamla lack. Du sket det, just ja, alltså, det. Ja. Den var skadad båten sen tidigare, den var voltad och grejer. Ja. Så att den såg ju riktigt jävla illa ut då när Leif Ivan hade den. Ja. Och då kom vi aldrig överens, jag eller Fivan, och målade den, utan då sålde han den folerad. Då stod det Think Pink på hela sidan. Mm. Var den skadad under då? Alltså den var ju väldigt, ja, den var dålig lackering. Och sen så när Risvalk köper den och sen ska han ta bort foleringen, då får ju släpp i allt klarlack i foleringen. Så att det vart ju trubbel som fan för han. Så han ringde mig jättefebrilt liksom, bara, Steven, du måste hjälpa mig. Jag bara, ja fan, jag... Jag har ju aldrig sagt nej till någonting sådär. Jag bara, fan, nej, men det är ju en kompis till dig. Ja, men exakt. Så det är klart det hjälper dig. Han bor väl i grannbyn, va? Ja, ja, men jag visste inte att han var 12 meter lång. Och det var ju liksom... Vad trodde du, att det var en liten båt? Eller? Det var en liten jolle. Ja, alltså, man har ju lekt med båtar förut, men alltså, det var ju så här. Det här var ju det är extremt, speciellt när de är ur vattnet. Ja, så 12 låter inte långt, men... Nej. Står man bredvid den känns som att den är 20. Men när den är ur vattnet, då blir den 20, eller 25. Liksom. Ja, den är 20 det är, meter. Det är alltså våran båt. Det är sån här. Ja. Max, den var stor. Max, jag... 7,5. Ja, men det är den designen. Ja, det här designen blev. Men det här var ju det första. Men den ser mycket sjukare ut. Ja, den, i verkligheten. Ja, den var mycket bättre vart den. Så jag skickar med han lite olika förslag då. För att jag gillar det där det står Top Gun, för det lutar ju, den lutar ju typ så båten när den är i vattnet. Ja. Ja, jag fattar. Mm. Men det är inte Top Gun, det är väl cigarett, det är väl någon sån här, inte modellen typ. Eller? Jo, exakt. Ja. Det är ju... det där är ju, det är gamla båtar. Ja, de är gamla. Visst, som fan. Hur gamla är de? Vet du det, Steven? Vad fan är det där? Det var en ja, det ska jag kunna. Det är inte 90-talare ja, typ. Ja, 80-90. Nej, jag tror det är 09 den sista. Okay. Men du vet att de gör nya, va? De ser likadana ut. Ja, det är samma skrot. Samma skit. Ja. Samma skit. Det är amerikanskt. Det är som gamla lastbilar. Ja, men, men det är som många jänkare. Men nu har de väl börjat bli lite modernare. Ja. Visst har de det? Vadå, amerikanska lastbilar? Nej, men amerikansk teknik generellt. Alltså bilar och allt möjligt. De börjar äntligen fatta liksom. Ja, det har han nog svar på. Det vänder väl på med. Det var ju liksom därför jag byggde Olsen också. Det var ju det att jag har ju åkt i en Corvette och liksom, vad fan, de här gamla, de som Mustangerna liksom. Ja. Det är liksom, vi åker ju så mycket roligare och skönare eran gamla Audi än Mustangens väghållning. Alltså det är ju, amerikansk väghållning är ju... Det är helt värdelöst. Det är faktiskt helt värdelöst. Det är helt värdelöst. Och då är det så här att när jag bygger bilar också, att man sneglar över på mycket Mersa och BMW för att det är så vi vill åka. Mm. Alltså man vill ju inte ta någon skit och sätta på någonting som är fan. Ja. Nej, BMW första liksom, som inte är amerikanskt. Ja, alltså men, jag vill ju, min dröm är att ta bilen till USA, men jag vet inte hur jag ska behandla det som amerikanen. jävla tysk grej där i. Ja, just det. Men alltså för grejen att nu när vi har plockat ur motor och liksom, man har kollat lite närmare på hur den här, alltså ändå 2015 års modell, så tar du en 2015 BMW, du vet, då är det så här 28 leder på varje sida och du vet, avancerad fjädring. Här är det så här, det ser ut som en 740. Ja, men det är så. Och du vet, du ska hissa upp bilen, det är inte en kåpa under bilen. Du har kardanen där. Exakt. Och det är liksom, det är, så, alltså, det är lättare att plocka ner lådan eller motor och sånt på den än vad det är på typ en BMW från 2005. Precis. Nej, men det är ju lite Volvo 740 med Mustangerna, det är ju så. Ja. Kanske är tacksamt ibland då, liksom.
enkelt. Ja, det är så jävla billigt alltihop. Alltså, det är helt... Man fattar det, när man tittar på det så fattar man att det är dålig väghållning. Ja. Alltså man förstår det. Ja, det är ju bara, bilen ska rulla. Det är det. Du fattar ju varför det finns sådana compilations när Mustangen åker ut i publiken. Men det är ju också, alltså, just Mustangen är ju så här, det är massproduktion också. Ja, de vill ju att det ska vara billigt och enkelt och bara trycka ut så många som möjligt. Och det är det att de är ju mycket exklusivare i Sverige än vad de är i USA liksom. Folk har dem som drömbilar. I Sverige så är det ju folk som inte vet. Men det finns ju Mustang-klubben och så här, vissa tycker ju verkligen om Mustang. Alltså, I Sverige så är det så att, alltså, det är, som sagt, många har ju det verkligen som så här, en drömbil, de vill verkligen ha en Mustang och de kostar ganska mycket i Sverige. Men alltså, i USA, det är många som har Mustang som sin första bil. Liksom. Men du måste berätta om, jag vet, du har ju pratat om allt det här så många gånger, men det är alltid någon som inte har hört. För jag tycker det är häftigt med den här Coronetten, för du har ju krockat den en vända och haft dig. Exakt, men det var ju samma koncept där. Liksom. Jag skulle men är det första du satte på? Ja, exakt. Jag skulle ha en modern hem under huven på den här Dodgen, det var ju det som var tanken. Och sen när jag köpte den här bilen, då var ju den så pass hel så jag kunde ta hela bottenplattan ifrån. Och det var ju där liksom, första den kläcktes att fan 8 cm längre hjulbas på den nya bilen. Då kapar ju liksom loss hjulskanten på den gamla karossen och flyttar bak den lite grann. Så den vart lite längre än originalkarossen. Ja, den är längre än Dodgen alltså? Ja, bara hjulskanten. Så, så om du ställer den bredvid den likadan så är det lite skillnad. Ja, för alltså, det är ändå sjukt. Ja. Ser inte alls likadan ut faktiskt, men den är ju väldigt ombyggd. Den precis, är inte. Men då liksom köpte på Panduro så här, kalkyleringsmedel och så här, satt och kalkylerade så gjorde så här bilen. Den köpte också på en marknad i USA, helt patinerad, sliten som fan. Sen trädde jag på den där på en helt tvärny som var då en Dodge Charger SRT8. Mm. Men det var det som var handen när jag började använda den bilen och vi partade runt den där rätt så hårt. Och då körde jag på en älg. Vi var på en bara kolla på ett nattrace. Men vi var inte på tävla utan vi var och kolla. Och sen så låg vi på och sen så kom det upp en älg. Och fan, det var ju fan bra mycket. Det var A-stolpe, B-stolpe, tak var nedtryckt, dörr. Ja, det var ju typ. Och sen tarmarna på den jävla älgjärven. Alltså, jag var typ en bajs hela bilen. Vi sitter Jag vet. Jag hade en polare som var likadant. Alltså, det var ju bara tömt tarmpaketet i bilen. Ja, fan, vet du. Jag har lagt 2 år av sitt liv på den här bilen. Fan, fått den exakt så där. Liksom, sätta med Panduro och fått allt så här perfekt som man ville ha. Och sen kommer en sån där jävla käftsmäll. Liksom, ja. De här jävla älgarna, de bara, du bara åker och så bara, där står den. Ja. Alltså, det är ju bara en bil det där, men det är som att du har byggt 2 bilar. Det är som 2 olika byggen. Eller? Mm. För du har ju byggt klart den 2 gånger. Ja, men exakt. Nej, men då vart jag uppe i riktbänken och sopar ren totalt och Jan plåter igen och sen så gör han utställningsskick utvändigt också då. Ja, den är helt sjuk. Den är också från att vara lite så här. Mm, det är också Nardo. Den gick från att vara patinerad till liksom toppskick istället. Precis. Ja. Och den var helt sjuk i båda utföranden tycker jag. Ja, men den är jag nöjd med. Alltså, den har ju varit i salen nu efteråt också och den blir bara dyrare och dyrare för varje gång jag ser den på. Du pratar inte om några priser på den där. Nej, men det är det också så här. Jag har nog aldrig annonserat någonting utan de kommer till mig. Och men det känns inte som att det behövs. Nej, men det var så lika Olsen också. Men den jag försökt. Det kan vara lite kul grej. Vad är det högsta budet du har fått på Olsen? Du lär ha fått någon bud. Fan, jag vet inte vad jag vill säga det. Vad tror du? Nej. Det är så mycket ändå. Ja, det är det. Är en dyr. Men det är, om vi säger så här då. Det är norr om miljonen. Ja. Ja, det är sjukt alltså. Men det säger jävligt mycket också om... Men du har heller ingen koll på hur mycket du har lagt ner på den här bilen. Nej, så är det. Ja, men jag köpte, det kan jag säga, jag köpte en krockad BMW för 250 000. Ja. En 7-serie från Tyskland. Ja. Och sen har vi inte sålt skitmycket. Jag tänkte sälja lite grann, men sen, du vet hur det där blir. Det blir en container. Men det här kan jag få tillbaka lite cash på, sen så orkar man inte det. Exakt. Ja. Och sen så köpte jag min Ol så många år sedan, typ 50 000 på Craigslist. Mm. Dollarn var skitbra då. Ja. Men du gör ändå en liten kaka på den här bilen. Ja, men det är ändå tre år om ett liv. Det är timmarna. Det är timmarna. Liksom, alltså liksom, det är timmarna. Det är väldigt, väldigt få krogvänner. Så är det. Alltså, drömmen hade ju varit att bara kvar allting, förstår jag. Ja. Men det är ju svårt. För jag vet att du tyckte det var jobbigt med den här Galaxyn, va? Ja, precis. För den här nyss, det var inte längre, 1 år sedan kanske. Ja, det var nog 2 år sedan du drar av, exakt. Men det blir ju så att man vill ju ha kvar det. Men det är också så att man vill kanske, man vill bygga något nytt. Ja, man vill lite pengar till det. Och liksom, alltså. Så är det jag sitter i nu också. Alltså, nu är det att, nu har jag satt en nivå på Olsen att vad fan, nu vill jag verkligen bygga nytt. Nu kan man inte gå bak längre. Nu måste du göra något värre. Nu måste jag göra något värre. Och nu är det så här, nu är det.
Nu har jag sjuka idéer. Men... så här, vad har du för pågående projekt? Och är det någonting, eller när kommer du påbörja nästa stora grej då? Ja, men inom 5 år då ska jag vara på gång med ett eget projekt igen. Men nu är det ju, jag har nästan 2,5 år i kö på massa olika. Så det är kundbilar som är fokus nu? Jättemycket kundbilar. Ja. Ja, för du bygger ju sådana projekt åt andra. Nu var det något nytt här med... Jag har tagit en Ford Fiesta, en helt ny 2021. Och sen skalat av karossen på den, kör bottenplattan på den då. Och sen blir det en Ford MK1, en 70-talare. Till en kund? Ja, så det blir ju Fast and Furious. Paul Walker åker i en blå med en vit rand på, en Ford MK1. Ja. En sån... Sån, fast den kommer gå något jävulst och den kommer, ja, just det, den där är ju fet, och den kommer ha moderna interiören då. Precis, eller? Exakt. Fy fan. Så det är typ som det bygget du har gjort. Precis. Vad har du för tidsram på det? Är det 3 år på den också? Den där ska jag premiärvisa nu på Elmia. Alltså bara, jag har sagt till kunden att jag kanske inte står helt klar, men vi kan i alla fall ha en produkt vi kan stå bakom, ja, och vi står och köta lite med. Mm. Och när började du med den? Igår. Okej. Du vet hur det kommer gå. Nej, inte alls. Nej, jag har faktiskt ingen aning. Alltså, jag kände på att fan, den är kanske lite bred, men hjulbasen, det är den som jag går efter. Ja, det är exakt, det vill jag ta upp, för det är det enda du går efter när du ska göra sådana här switchar. Precis. Alltså, rattstång och sånt, det kan korta sitsen, det kan förlänga och höja. Det är ju liksom bredden. Men bredden borde också gå ändra, men längden kanske tänker mig jobbigare. Ja, exakt. Längden är väl, den vill man väl helst ska passa med karossen. Precis, exakt. För kunden kom in och sa att han vill ha en R. Vad heter de? Ford Focus RS. Mm. Kunden ville ha en fyrstriven då. Mm. Det var det han ville ha. Men helt proportionerna skulle bli helt fel. Och jag var inte alls med i designen. Då, så att det kommer att se inte bra ut. Och hur ser det ut med ett upplägg? När du till exempel då, om du kommer in en kund och ska göra det här. Alltså, han får betala en jävla massa förskott antar jag. För att ni ska börja det här. Eller hur funkar det liksom? För att, ja, jo, för det måste ju vara så speciellt i den här custom-branschen. Jo, men så är det också. Alltså, man vet ju aldrig hur det blir. För det är alla... Alla byggen är ju unika. Exakt. Nej, men så är det ju. Att man köper in en hel del massa. Som i det här fallet köper man in en bil. Man köper in en hel del. Och sen då får man ju prova på dem också. Alltså, om de pyntar rätt omgående. Eller, alltså, jo, men man känner rätt så skapligt på kunden direkt om. Ja. Så här, ni har ju många återkommande, eller hur? Ja, vi har jättemycket återkommande också. Så att vi har mycket, många bra kunder. Mm. Ja. Så ni gjorde någon Merca? Merchan är ju också helt sjuk. Alltså. Det är så mycket bilar. Ja, det är liksom... men det är så sjukt. Alltså, hur fan hinner ni bygga alla de här jävla bilarna? Och Merchan, den har slagit nu i dagarna. Alltså, den slogs ju nu ut på liksom, så här, USA och de här sajterna. Abu Dhabi i länderna. Liksom. Nu är den hypad. Liksom. Och då, är det mycket från Abu Dhabi och Dubai? Nej, men nu var det någon som skrev så här, fan, ni har inte en engelsk hemsida. Nej, just det har vi glömt. Ja, det kan ju vara en idé att skaffa det. Jag kan tänka mig att det här är poppy som fan. Ja, för i Abu Dhabi, allt det handlar om där, det är bara att sticka ut. Ja. Och då är det så här, pengar inga problem. Det är så här, om de behöver liksom flyga ner bilen och du vet, så här, det är inga problem. Och vad det nu kostar, det får kosta vad det kostar, bara bilen blir unik. Exakt. Så att, vi köpte in en helt ny Mercedes X-klass. Och sen ville kunden ha, alltid drömt om en 6-hjulig bil. Mm. Och sen var det väl typ 3,5 på dragkulan som var tvånget liksom. Och sen så var det därefter en jävla massa timmar. Så att då var det liksom rita upp allting i datorn. Vi har en dialog med kunden hur han ska bli. Och sen så har vi ritat in bilen så pass noga så att vi kan lämna iväg utskärning. Så att vi har liksom, när det kommer, då får vi liksom bara som ett Lego. Pussa ihop och punkta upp. Och ändra om vissa vinklar bara. Men vi har ju allting inriktat i datorn så att det går ju rätt så fort. Men all datatid och all skärning, alltså det rinner iväg. Fy fan vad dyrt det blir. Mm. Så att. Men använder han den bilen? Ja, fan. Jo, han kör den jag som en vanlig. Jag ser ibland på Snapchat att det är lite folk som skickat. De ser den lite här och där. Det är ju askul. Men vad fan, för om du bygger en sån här bil. Alltså, när det funkar också jävligt bra att köra runt. Ja, exakt. Nej, fan. Så att, det vi inte fick till och med budgeten, det var ju att den var inte 6-hjulsdriven utan det är ju en 4-hjulsdriven bil med släpande axel. Ja. Så att det är väl många som säger fan, att den var 6-hjulsdriven. Nej, men den var skitdyr ändå. Men det borde inte vara. Var det så svårt? Eller kanske med nej, det är inte svårt alls, men det var just att budgeten sprack rätt hårt. Ja. Men alltså hur fan blir det då? Jag förstår ju, du vill inte ta överpris för allting. Jag förstår ju, du inte är som person. Men tänk om han bara säljer den liksom så här. För att bilen blir uppmärksam och så här. Det är den typ den enda som finns. Jo, men alltså det är det som har varit... Ja,
jag håller ju på med min karriär just för tillfället. Det är det jag vill och jag tycker om. Det är att skapa glädjen. Jag tycker om att bygga. Det är det som jag vill. Och sen om folk tjänar 100 000 på mig eller 200 000, alltså en halv miljon på mig, så ja, det är bara kul egentligen. Ja, alltså, jag vet ju att jag har skapat den där prylen. Ja, liksom, faktiskt. Så det är bara kul egentligen att se att fan, den där bara blir värd mer och mer pengar här. Och precis. Det är mina verk liksom. Exakt. För du har ju några som är ute nu bland folk. Ja, fan. Jo, det är jävligt mycket bilder. Alla är hela. Alla är hela, faktiskt. Och i Sverige. Ja, faktiskt. Du har koll på... Ja, men jag har nog rätt så bra koll, absolut. För vissa har du ju jättebra relation med. Men hur många är det? Hur många är det deras bilar som du har byggt? Hur många är färdigställda liksom? Men jag har nog haft 10-12 bilar på Elmia. Det är så många ändå? Ja. Och fy fan. Vad är det då? Kan du... Alltså, det var ju Epa-traktorn att börja med. 70 Mustangen. Sen hade jag Galaxin 63an. Då var ju Gas Monkey där året. Då ville ju Gas Monkey att vi skulle komma ut till USA och hjälpa han. Men jag är så jävla hemmakär och fan, morsans köttbullar. Dalarna. Och ja, morsans köttbullar som man har är jävligt bra där man har. Och skitbra folk omkring sig. Så där, ja, jag kände ingen anledning att jag skulle... Gas Monkey, var inte det 17? Nej? Det var ju 10. Kanske. Jag var där också, körde Kod där utanför. Jag tror jag var där när Gas Monkey var första året. Han var full i latin. Ja, alltså det är han. Ja, exakt. Ja, men det är han, Richard. Ja, heter han? Jo, exakt. Ja. Jo, det var fan gasen i botten på han. Fy fan. Full hela tiden. Ja. Jag tror de fick hämta han på typ så här. Det var någon där de fick hämta i en jävla lada. Engagörerna var så less på han. Ja, han var bara full. Så han hade med sig öl från typ USA. Så här. Jo, de kom ju till oss och bara, har ni en amerikansk öl här i monten? För han sitter uppe, han vill inte ha svensk öl. Va? Riktig gris, vet du. Fy fan. Ja, det har varit en rockstar, fy fan. Ja, nu, vad fan var vi? Vi var på bilarna. Vi kom till Galaxy och sen... Mm, exakt, sen var det tydligt slut, mitt minne. Men det är så här, det här är det som är bra. Sen köpte jag de här krockade, typ Cadillac ZSV-en, köpte nummer Stangen som Liberty Walk-hittad. Och alla de här, det är sjuka jävla tider då. Alltså... Som den här sidoskopen, de finns det att köpa liksom. Men man ska ju gjuta dem själv. Och sen en vinge bak på skuffen, den göt vi upp själv. Och så att det är ju mycket sådana nörderier. Som att man, bara för att man ska skapa det själv. Mm. Ja, men det här skapar glädjen i mig liksom. Fan. Men den måste man ju ha för att det ska bli så här bra. Ja. Alltså så här, inte bara, ja men den här går ju att köpa, fan då köper vi den. Ja. Men det är du som 100% liksom... Nej, men det är så här, one of kind, det är liksom det där. Ja. Det finns bara en, liksom Olsens hjul också, det har vi liksom ritat upp i datorn själv. Och liksom, det finns bara en av de där centrumsfälgarna. Liksom. De är inte större än så. Nej. Ser större ut. Men jag tyckte också att den här Mercan, det kändes i alla fall som att det gick ganska fort, eller så här fort, men den upplevdes som att ni fick upp den ganska fort. Ja, men faktiskt, ändå. Absolut. Men den, jo... Den var ju vitmålad. Första, alltså spränga så här en ny bil och vi är vana med att spränga så här gamla bilar. Det är så skillnad på nya och gamla bilar. Det ska kalkyleras i dörrgången, sen ska det plåt rent. Ny bil är det bara tassa av. Liksom, och bara, det är så mycket enklare att hålla på med nya bilar. Mm. Men, och sen konstruktionsmässigt på Mercan, det var ju liksom flakmässiga biten som var konstruktion. Sen var det liksom bara ändra om fronten och lite sådär. Det är ju sjukt mycket jobb på den, men ja, men den, när det väl sitter ett datum att den ska vara klar, då måste den vara klar. Då Men hur långt det tog det ungefär? Det var två av mina anställda som varit singlar efter den där matchen också. Varför pekar du på han? Du är inte singel? Ja, inte längre. Ja, det kanske jag sa mer än vad fick. Men... Ja, skitsamma. Att vi ingen som vet vem det är som står där ändå. Så att... Ja, men helvete alltså. Det är så många bilar som är sjuka allihop. Alla har ju inte liksom en ny botten, men det är ändå sjuka byggen. Mm. Men det är jävligt kul. Alltså det är så här, det är ändå ganska unikt alltså i Sverige, det här konceptet. Det känns som att det finns ingen som har, finns det någon annan som har en så här, alltså custom byggar alltså som gör det som ett företag liksom. Nej, alltså för 10 år sedan trodde jag absolut inte jag skulle ens kunna debutera en. Alltså nu är vi ju uppe och debiterar vissa bilar över miljonen liksom i timmen. För jag säger så själv också att det går inte att sätta ett fast pris. Det går att sätta härifrån och hit. Mm. Alltså där omkring kommer att hamna. Även den budgeten spräcker man. Ja, absolut. Men alltså det är på grund av att kunden får vara med och delaktig. Men nej, för fan, vi ska inte ha den där framvagnen. Vi ska göra den här polerade framvagnen. Den ska vi ta. Jag kan verkligen tänka mig också att det är så kul för kunden. Alltså att vara en kund
och du får ha, liksom vara med och snacka och under gången vara med och designa din egen bil. Precis. Det måste vara så jävla ballt. Alltså. Han har ju liksom gjort en karriär, han har lyckats i livet och jag liksom får förverkliga hans pojkdröm. Han har alltid väl haft den där bilen. Ja. Det är helt fantastiskt. Ja, det är så jävla kul. Jävla, det är en jävla drömverkstad liksom. Ja, det är så, absolut. Alltså, det, vissa har och liksom, allt du får också göra det du vill. Bara bygga bilar. Ja, men exakt. Och han får liksom designa sin drömbil. Exakt. Alla är bara glada. Ja, men exakt. Absolut. Och sen så, om de tjänar pengar som du säger på mig, alltså, ja, lycka till, eller lycka till. Kul. Ja, kul för dem då. Men det är ju bara bra egentligen för, så här, för att det blir ju bara, det blir roligare för dem att göra det hos dig då, för att de vet att så här, när han har gjort någonting så här, den här bilen kan bli värd pengar också. Ja, så här, så att det är ju svinbra för dig på alla sätt och vis. Nej, fan. Alltså. Men du måste ju ha någonting. Du har ju mycket i huvudet, vet jag. Ja, fy fan. Du, vad har du för grejer? Under den här podden, han har säkert suttit och tänkt på en massa byggen och annat. Ja, men, så här. Alltså, jag lär iväg vad han ska göra när han kommer hem. Räkna med budgeten. Ja, men alltså, så här projekt som står just för tillfället. Alltså, ni snackade om en golfbil. Jag har en golfbil hemma där med motorcykelmotor. Alltså, då köpte jag liksom en skadad snöskoter. En typ, vad fan heter de där då? Yamaha fyrtakts. Ja, Sidewinder exakt, typ. Exakt, något sån jävla. Tog hela paketet och stoppade min golfbil. Och som ett as. Exakt. Alltså, det står ju fortfarande inte helt hundra klart. Så att där har fan, jag liksom, vad farligt. Ja, den är helt livsfarlig. För den är lite rädd för att bygga ihop också. Ja. Och sen så har jag en Hummer H2 med Duramax diesel. Det är väl den enda Hummer med diesel. Den där gula som står där. Jag tycker jag har stått där länge som helst. Ja, eller? Exakt. Det stämmer. Det är ju lite ballt. Ja, det är skitfränt. Sen bytt sprider, bytt programvara. Går så in i helvete. Problemet vart bara att jag måste ha miljöklassad motor i det. Alltså det måste ju ha ett miljö. Ja, de är det original miljöklassade där. Nej, men nej, de måste ha ett miljö, vad heter det? Avgasintyg på besiktningen, och det går ju liksom inte för att de inte är byggda med dieslar. Så jag står med ett jätteproblem där. Så att nu det får luta SFR då eller? Ja, nu lutar det nog att jag ska bygga en som är med på traktor. Ja, visst. Ja, det är det jag slutar med. Ja, folk köper ju vad som helst som är på nu, ja, så att jag har märkt det, så att nej, jag tror att det blir en traktor faktiskt. Och sen köpte jag in en HGV, en typ en 55 skeva med L6 nu i föregår, så att, och det också så här. Oj, det där älskar de raggarna. De gör ju det. Ja. Så att det är så här, jag tänker bara finjustera lite grann, byta hjul, sänka den och sen kanske jag bara säljer den, men och sen så här, på vägen hit och sitter man kollar på aggregat och bara fan dubbelturbo och sen bara fan i helvete. Ja. Nej, men det sneglar ju iväg ibland, men nu måste jag nog sikta in mig på ett femårsprojekt, det här stora projektet som jag komma till sen. Har du någon typ av idé alls? Ja, fan, det har jag absolut. Men alltså, kan du nämna någonting om alltså, vad är nästa sjuka grej? Vad ska man göra liksom? Ja, men fan, det är så jävla många som vill veta. Ja, men någon liten detalj måste du kunna avslöja om vad det är du tänker ge dig på liksom. Nej, men du vet känslan när man åker på en fyrstriven fyrhjuling på en is liksom så här. Då. Det är bara sladdar så här. Så vill jag göra med en raggarbil. Okej. Okay. Ja, det låter ju lite spännande. Fyrhjulsdriven raggarbil. Ja. Och snabb verkar det som att den ska vara också. Ja, det måste vara snabb. Riktigt snabb. Nu har vi provat det här lite miljöraggarbilarna. Men du är inte intresserad av lite så här och hålla på och byta kaross och skit på så här lite värre bilar? Jo, men det får du väl se allt. Okej, det är så. Vad ska vi? Den där Lamborghini? Ja, exakt. Ja, precis. Ja. Nu kommer vi in på det. Den ska ju faktiskt, karossen ska ju bort på den. Med en skeva botten. Ja. Eller hur? Ja, det är tvärtom. Du gör det tvärtom. Du gör en bara så här väghållning och allting. Ska en Impala i den. Ragga runt och bara V8 jänkar. Det är roligt faktiskt, för Lambo, de avslutar den här Huracan. Det har ju funnits i 10 år typ, va? Så det ska ju avslutas nu, och då är teknikans sista seriösa bilen. Men de släpper en som heter typ Sterato eller någonting, och det är ju en rallybil. Jaha, jag tänkte på det när du sa det där med, alltså den ser ju helt sjuk. En Lambo rallybil. Ja, som fan. De ska bara så här fuck you liksom sista de gör. Fan, vad fränt. Huracan Sterato tror jag den heter. Jag tror alltså det är mycket spekulationer, men det finns ju liksom. Men va? Ja, det där blir ju riktigt skitcoolt. De släppte ju Urus Performante idag. Vad tycker du om Koenigsegg då? Jo, men det är brutalt. Men det är liksom fan, eller hur? Det är ju lite fan. Men jag tänker mig, alltså, det är ju alldeles för dyrt för min plånbok. Det är det. Men man börjar ju också någonstans. Alltså, du fixar väl det där? Men alltså, du skulle väl
typ kunna bygga en helt egen bil. Ja, men så är det absolut. Alltså, fan. Bara det designa och snickra ihop en, alltså en bil. Ja, men fan. Ja. Men det är ju det att det kanske är... Man är så amerikansk torsk, men jag ser väl torsk på alla amerikanska bilar. Så man, så man vill ha så mycket sådana här... Men det, ja, men, ja. Fan, man vill ju åka jänk, det är ju det som är. Ja, jag fattar, det är och sen, Dalarna. Och sen när man säger avundsjuk, ja. Ni kommer med snabba Audi, så här, vad fan, så där vill man också ha. Men man vill inte åka med den utsidan. Nej. Nej, det är där det kommer. Ja, ja men det hade inte varit coolt att ta något riktigt as till bil. Och liksom få en att se liksom. En riktig sleeper. Ja, men, eller typ gör en Mustang med RS6-botten. Liksom. Ja, men eller, alltså, gör något sånt. Alltså, typ. Det här var bra spalt. Eller som du tar någon sån här smälld jävla Lambo. Då tar du bottenplattan på den och så lägger du över någon jävla... Ja, exakt. Gör en Mustang faktiskt jänkare. Bra. Exakt. Nej, men, alltså, det finns ju mycket som helst. Det byggs en Tesla med Mustang, en gammal Mustang här är i Stockholm nu för tillfället. Mm. Det har jag sett, ja. Ja. Det är ganska fränt. Det är ju mycket sånt. Och elvärlden, jag är inte så fascinerad av el. Alltså jag är ju så jävla... Så du vet, när vi ska ut och dricka bärs då, ska vi... Alltså, kan ni kolla efter en laddstolpe? Alltså, vem vill dricka bärs vid en laddstolpe? Liksom? Laddstolpe? Nej, men det är så... Grabbar, vi får hänga. Tanken var väl just med Olsson att vi ska göra en elhybrid. Men sen så börjar man tänka sig, men vad fan, ska vi ut och liksom... Ut och kröka och sen så, fan... Ladd, är det någon som vet vad laddstolpen är? Det blir så, du vet när vi är uppe i Orsa liksom, så här, laddstolpe. Tänk när vi är gamla gubbar, du vet, här, nu hänger de på ICA Maxi parkeringen, de bara hänger vid laddstationen. Exakt. Ja, fy fan. Nej, det är inte så efter, men alltså så här, det blir ju väldigt uppmärksammat om man ska göra något sånt, så det kan ju vara värt det på det viset. Absolut, jo, men jag tänkte just i det steget då när jag köpte in Olsson och alltså, vi ska göra en elbil, men det var ju just bara för PR jag skulle göra, men och sen så var jag var ju två på bollen. Då var det ju en i Orsa som började på med en Amazon också där. Så jag kände att fan då är jag två på bollen. Det är gjort nu. Det är gjort. Ja. Är det någon som har gjort någon Merca Ova på samma vänster som du håller på? Ja, det kanske stämmer. Exakt. Ja, det stod ju på Elmia stod det väl bredvid. Det stod bredvid, men det var inte lika nytt. Utan det var ju typ en interiör från en typ 2005. Och så var det en jättegammal Merca kaross. Ja, ja, exakt. Precis. Den stod, jag tror den stod precis bredvid där på Elmia. Exakt. Ja, det är Bobo. Bobo är sådär, ja, för fan. Ja. Det är ändå ett gäng, men du måste vara först. Ja, jo, men... Ja, och den, alltså, det är ju så mycket extremare med all el och grejer som är den där. Och med all el och all softclose och sånt. Det var ju mer räddning varje det corona-åren. Alltså, det var ju verkligen inte en träff. Ingen ville träffa någon. Det var ju liksom nörda ner sig. Vad har BMW klädd ur varenda... Och slapp du alla de här kamerorna och så kunde du bara sitta i garaget. Sitta i garaget och göra din grej. Exakt, liksom. Precis. Så, ja, men, så då utnyttjar man de åren på att nörda ner sig och tar alla onödiga finesser och plöja ner i Olsen. Liksom. Parkerar den sig själv nu? Nej, då har jag ju kvar också. Ja. Den är inte helt klar, va? Nej, det är den inte. Den är inte helt klar. Det är därför jag har lite åg om att inte skulle vilja sälja den också, för att det ska gjutas in i skärmar och det ska lite tätlister runt rutorna som felar och det är lite små grejer som men den ser sjuk ut. Men du, BMW, har du den funktionen att den, alltså den kan ju, vissa BMW du kan trycka på en knapp så fick parkera den liksom. Men vissa har ju på fjärren att du kan köra ut bilen från parkeringsplatsen. Ja, jag har inte den exklusiva nyckeln, jag har inte den här stora nyckeln. Nej. För det frågar jag den killen som har hjälpt mig koda in lite grejer, han sa att det var ett helvete att få in en sån nyckel i den där bilen. Det går, men han tycker det var onödigt. Så. Ja, för det är ju maxat när man är gammal jänkaren. Liksom. Ja, men exakt. Kör den ut från parkeringsplatsen. Liksom. Nej, det är fan. Vad händer? Åker man på fyllstyrning då om han står på en cruising och kör? Ja, exakt. Typ man gör det. Jag tror typ man gör det. Jag har ingen aning. Alltså. Ja, vi har ju pratat mycket om, du vet, det där pranket vi pratade om, att så här, lämna in den på en BMW service typ så här, slänga nyckeln där, så går de ut och ska hämta den sen. Precis. Så öppnas ju en jävla... Vad står det i papperna på den? Det står Oldsmobile 59. Det gör det? Men det är väldigt lite Oldsmobile ändå. BMW-komponenter. Ja. Okej, men den har ju inte heller gjorts med diesel. Nej. Fick du igen den genom... Fan! Ska vi klippa här? Ja, exakt. Ja, men nej, men det var en besiktning att åka in och regga in. Jag märkte inte att det var en annan. Men det här ser normalt ut. De sitter in runt och sa det. Att, ser original ut. BMW motor, 4 hjul, ratten sitter där och ska ungefär. Ja, jag berättar inte så mycket.
Det känns som att om man har lyckats göra allt det där så borde de ju lita på att den här bin är... Ja, han har säkert bättre koll än vad jag har. Ja, jag vet, det är många självborr och mycket tjackiga lagningar under. För att inte skämma ut mig genom att ställa frågor. Ja, precis, det är det. Precis, han bara godkänner. Du måste ha fått lite erbjudanden ändå om liksom så här sjuka jobbmöjligheter, eller? Nej, men det tror jag inte. Nej, det har väl inte. Alltså det är ju mer på mejlen, alltså att sjuka bilbyggen liksom. Ja, kul. Är det många som är så här helt jävla orimliga också? Ja, men förra veckan så att vi pratade om vägen hit, det var en XC90 21. Ja. Alltså det är också 6 hjul vill han ha. Fan! Alltså då vill han ju ha fortfarande ha kombin då, så att det är flakt och skulle förlänga hela taket. Helvete! Mm. Hitta en donatorbil, en krockad XC90 liksom, kapa av taket, förlänga på taket, hit med en till axel. Limousin. XC90 Lim, cool, men det är, men det känns som att det är mycket jobb. Ja, det är jättemycket jobb, så det är liksom också så här, det där är jobbet är jävligt kul för mig, men det är så här, fan säga mot mina kunder som jag har bokat in nu i 2,5 år. Den är lite så jobbig. Ja. Det är ju, ja, det är skitsvårt sitt liksom. Fan, gör man det på en XC90 då? Tar man inte någon fetare bil då? Om man ändå ska göra den, ja, men du vet processen. Äntligen får jag komma ner till vallåkra liksom. Ja, just det. Ner på Volvo och träffa. Det är ju kul att du faktiskt får... att du använder bilarna och ställer ut dem så att du får liksom två flugor i en smäll. Du bygger en åt dem, men du får ändå visa upp den som ditt verk och sådär. Ja, och sen finns det många som vill absolut inte filmas. Väldigt mycket hysch-hysch, och det ska vara, ja, verkligen inte filmas på. Och det får absolut inte filmas på vissa nummerplåtar och sådär. Så att, men har du byggt någon bil som liksom, det finns inte något på YouTube och den är helt under radarn? Ja, men det finns det absolut. Aha. Finns det någon, är det någon kändis eller som har kontaktat och sagt att... Du har inte gjort något jobb åt någon känd person. Zlatan vill inte förlänga sin SP2. Ja. Han vill ha tak på den. Han ringer in och vill ha tak på den där. Ja. Det hade varit coolt. Ja, shit. Ja, men typ Jon Olsson gör ju mycket sånt där skit. Ja, exakt. Men det var ju en förfrågning från han. Det var ju kapa av taket på Geländewagen. Han skulle ju ha neråt land. Ja. Men då har du fått förfrågan om det. Ja. Ja. Ja, men då har du ju fått förfrågan av en kändis om någon jobb eller något sånt där. Ja, ni tycker Jon. Alltså, ni tycker Jon. Nej, jag skojar. Låg lite skid. Ja, från Mora. Fan, lugn. Men det gjorde de väl. Det roastade kunderna. Ja. Men de gjorde väl det ett slut? Ja. Ja, fan ja. Nej, men det var mycket mediebyten där liksom, så att... Ja. Ja, vad fan, jag behöver cash. Alltså, jag måste göra jobben. Ja. Ja, jag fattar. Ja. Hur länge har vi spelat in nu? Har vi allting kvar? 1:12. Ja. Ja, precis. Ja. Shit. Det finns shit. Så mycket som helst att prata om där. Jag har så mycket frågor. Men vad tycker du om hur det blev då? För jag kommer att koppla av taket på den här G-klassen. Mm. Men sen det var ganska basic. Jag tyckte det var basic och det var jävligt billigt med hur de löste. För de kom på att vi skulle fan behöva ett tak på den här. För att det regnar ju ibland. Så då gjorde de någon typ något draperi. Gjorde de inte det? Nej, alltså jag vet att kunde dra över jag, för de hade ju typ en bur runt. Okej, nej, alltså jag är skitdålig på att följa sånt där. Den där köpte min kompis. Va? Under som har... Okay. Köpte han den? Han har köpt den. Sen sålde de den till... Den måste ju varit billig. Till vuxen.se tror jag. Ja, just det. Och de har den nu. Bra. Kul. Så att, ja, men det måste vara en fruktansvärt svår såld bil alltså. Det tar en... Den gör ju bilen ganska värdelös ändå alltså. Speciellt i Sverige där det inte är superbra väder. Men alltså. Du har varit så här, de satte ju på taket så här. Okej. Okay. Och jävlar, vad ful. Ja, och de var ju tvungna att sätta på för garaget här som man hade. Det var ju skitlågt. Ja, det var någonting som var skit. Så de var ju tvungna att sätta på taket så det var liksom som en taksänkt duett liksom. Men så här, ni vet med... Ja, värsta som finns. Nej, det var ju alltså förfrågan vart inte via Jon, kontaktade inte mig. Det var någon annan som via. Så jag hade aldrig kontakt med Jon. Ja. Nej, men han gör väl så. Men innan vi rundar av här om en stund, så har du någon så här drömgrej som är lite så här, ja, det är lite för något som är orimligt. Ja, nej, men det är väl alltså ha en egen bil på SEMA-show i USA, Las Vegas, alltså det är väl där. Är det så jävla orimligt? Inte orimligt. Ja, men det tycker jag. Alltså jag är en bondunge som men vad fan, vad ska han göra mer för att liksom kunna vara där eller? De bilarna är passar där. Det är ju fan. Ja, kanske. Alltså, men de hade ju hatat den, som sagt, jänkarna. Ja, men jag är lilla så där. Men Johans Charger är väl där? Ja. Den svarta? Men då så. Den svarta har väl varit där? Exakt. Vad fan, din är väl ett helt
sinnessjukt bygge om man jämför med den. Ja, fan. Nej, ska... det är ju bara en charger. Den är jättefin, men vad fan. Ja, nej, men alltså, ja. Men alltså det kanske är... Nej, men man är ju svensk, man vill ju fan inte... Nej, jag vet hur du är. Shit. Men det är ju därför man tycker om honom, för att han inte... Du helst vill ju inte. Nej, du frågar om jag hade en dröm. Jag hade en dröm. Ja, exakt. Ja. Kan det bara låta mig vara nu? Exakt. Låt det vara en dröm. Ja. Nej, han vill bara bygga bilar. Ja, exakt. Nej, men fan. Nej, men det är lika när man kommer hem också. Man har så sjuka jävla... Allt hemma där har jag byggt själv. Vart, alltså, vart är din liksom plats där du får dem? Där du liksom... har varit hem till mig och badat. Ja, jag vet. Ja. Jag vet inte om du vill prata om sådana privat. Jaha, men du har ju ett jättefint hus. Alltså shit, alltså, men det är ju... Jag har du byggt själv till. Jag har allt själv där. Alltså, det är också så sjukt. Ja, det jag vet. Mellan alla byggen så slår upp ett hus också. Jag kommer ihåg när jag kom dit och du bara så här började prata om alla fönster där. Och sen stod Mustangen där i garaget. Jag tänkte bara... För då hade du fyllt typ 30. Visst är det 24 precis. Timmar på ett dygn? Ja, men det är sjuka timmar ibland man börjar fundera på vad man har. Alltså, fan. Nu i sommar, du har ju tagit bort den där jacuzzin och byggt pool. Där. Och det har du gjort? Nej, men så att det, jag har några jävliga problem med att sova har jag. Ja, det snurrar hela tiden. Det snurrar hela tiden. Och man, alltså, jag tycker det är fascinerande av folk som kan sova. Alltså slappna av. Alltså, du vet, så här, det går hela tiden tankar. Så jag, medan jag sitter och pratar så tänker jag så jävla mycket sjuka grejer sidan av. Ja. Alltså det är så här. Men alltså så här, vart är ditt ställe där du får dina liksom, snilleblixtar? Har du något ställe, typ duschen eller när du ligger och ska försöka sova? Nej, men det är när jag ska försöka sova. Så här, det är då du ligger där, men och det får är, de här. Det är Pinterest, alltså, det är där. Alltså. Ja. Det är där som är... Så du ligger i sängen och kollar luren. Det är då du får de här. Ja. Det där, jävlar. Det där är bra. Sen har du glömt det på morgonen. Nej, men det är det. Du kommer säkert in på morgonen. Och det första du gör, det är det där som du tänkte på kvällen innan. Precis. Nej, men det är nog fan där. Alltså, fan. Men sen när man har sett... Man vill göra allting själv. Man litar inte på folk. Alltså, man vill göra det själv. För då vet man att det blir gjort. Och sen så här... Man har jävligt svårt att släppa taget om folk. Alltså det är likadant som min personal. De bara, släpp det nu, jag fixar det här. Ja, exakt, fast jag kommer om 10 minuter och kollar bara lite grann. Bara. Men det måste också vara, alltså, för ni har ju lite anställda som också hjälper till. Precis. Hur delaktiga är de? Är, det liksom, är de med på alla projekten? Och... Ja, fan. Alltså, nu är väl två som är mycket stora. Emil och Max och... vissa andra inom teamet som har hjälpt till med Olsen, men Emil och Max har hjälpt till extremt mycket. Emil är ju den som gör allt data och målar bort och sådär. Max är ju den som är kaddan och ritar upp designer. Och, han som kanske, känns som du alltid allo, Max. Ja, han är min allkonstnär så in i helvete. Och han filmar också. Är det här som är, det här som är killen egentligen? Det är han som sitter här. Exakt, jag bara sitter och tar cred liksom. Exakt. Nej, men jag har ett grymt team runt omkring mig. Men det är mycket familj ju. Ja, men så är det ju, absolut. Hur många är ni från? Det är min farbror på verkstaden och sen är ju Nina på kontoret, min syster. Mm. Och sen är det farsan springer runt där, men han säger bara att socker ser för jävligt. Han går bara inte klagar. Precis, exakt. Nej, men han hyr ut lokalen. Sen har det blivit generationsskifte så vi äger det där grejerna nu. Då, så. Men har du någon mer farbror? För jag har jobbat med en som körde grävmaskin i Malung. Ja, det är Niklas. Ja, exakt. För loggan såg typ likadan ut. Ja, exakt. Så jag tänkte bara, vad ja, exakt. Jag var så jävla sned när jag såg han. Snodde på vår logga. Jag kom där på jobben och tänkte, sen såg jag i bilen tänkte jag, det måste ju vara någon släkting. För annars hade han inte haft den där bilen. Ja, exakt. Det hade en riktigt jävla as till pickup. Ja, han är så dålig som Nygren och de åker runt. Ja, det måste ju bara kosta skjorta. Jag tycker är det 600 mycket. Ja. Dålig. Ja, men grävmaskinister, där finns det cash. Ja, jag fattar inte det. För allt liksom, att byta däck kostar här, 500 000 på en grävmaskin. Typ. Ja. Men däcken kostar mycket som helst. Helt sjukt. Ja, fy fan. Jag håller på att svettas. Ja, det bara rinner. Nej, men, tack så fan för att du ville komma. Det var ju svinkul. Stor inspirationskälla ändå. Det går ju att göra 5 avsnitt om han. Alltså, du har ju också en YouTube-kanal. Ja, exakt. Finns att följa. Järruds. Järruds Classic. Mm. Järruds Classic. Ja. Sveriges bästa, i särklass bästa bilbyggare. Jo, det är det. Det finns två. En McLaren-byggare och du. Ja, nej, fy fan, det finns så många duktigare än mig. Fan. Nej, sluta. Nu får du ta åt dig lite. Tack så fan. Nu klipper vi av det. Tack så mycket. Vi länkar hans kanal i beskrivningen. Ja, och nej, tack så jättemycket. Tack du är... Nu ska vi åka lådbilar snart. Ja, just det. Han är jury. Han är jury.
Vi ska hoppas det, bra vi ska, poäng. Ja. Gå och plocka lite tersen här. Bra poäng ska vi ha. Lycka till grabbar. Ja. Hej, hej. Nobody did it like this, so they wondered and asking me if I could slow it down, 'cause it's coming too fast for me. Baby, don't try, just stop it.